Åh, Jesus alltså. Jag är glad jag fick filma det där. Ja. Ska få se. Ska få se. Det var lite skrämmande, så jag. Men ja, jag fick det på film. Makan. Det var bra heller. Fick du med? Ja. Den gången där hade jag sagt. Oh, ja. Och så, ska jag ta hela runden på nytt? Så bra, bra start. Anja, riktigt. Ja. Mycket bättre, Tina.